meter kvar till start. Där Willensteffältet, de är iväg i V3-avslutningen. Kvällens tionde lopp, snabb ut mitt i banan till ledningen 4, Slade HH. Där bakom följer 2 Imperial Valle, först i andra spår landar 7 Solo Sensation, följd i andra utvändigt av 8 American Accent. Strax ur den första svängen, här kommer nummer 7 Solo Sensation för att ta överledningen från 4 Slade HH. Ledarskift ur svängen, nummer 7 Solo Sensation leder framåt först i andra spår, 8 American Accent. Som fjärde följer 2 Imperial Valle. Passering 500 meter på kilometertiden 13,7 på ledande 7 Solo Sensation. Fram 2 utvändigt 11,6 Celsius. Som fjärde på innerspår 3 Bella Toft. Längre ner i andra spår i tredje utvändigt nummer 12 El Gaitero Sisu. Allra sist i andra spår nummer 10 Kakan Hjärtorp. Näst sist invändigt 9 Ellipsis Am, allra sist invändigt 1 Amber Brick. Ur den andra svängen med 7 Solo Sensation, favoriten i ledningen som närmar sig 1000 meters passeringen, varvar på kilometertiden 16,8. Har nu fått nummer 12 El Gaitero Sisu snett utvändigt i tredje spår, 10 Kakan Hjärtorp, andra utvändigt 8 American Accent, tredje utvändigt 11 6 Celsius, fjärde utvändigt 1 Amber Brick. De är ute på slutrundan, 900 meter kvar med nummer 7 Solo Sensation i ledningen, 12 El Gaitero Sisu på utsidan i tredje spår fortsatt, 10 Kakan Hjärtorp i rygg på ledaren följer 4 Slade HH. Andra utvändigt 8 American Accent och provar nummer 1 Amber Brick i tredje spår, kommer fram som 2 i tredje spår 1500 meter på kilometertiden 16,4. Med nummer 7 Solo Sensation i ledningen in i slutsvängen, det är mindre än 500 meter kvar. 12 El Gaitero Sisu finns där snett utvändigt till rygg på ledaren 4 Slade HH. Dessa tre har en lucka till de övriga vida spår, provar också ett Amber Brick. Men det är 7 Solo Sensation som leder följd av 4 Slade HH. Inför upplopp, klockan har ringt, nummer 7 Solo Sensation i ledningen ut ett spår då, nummer 4 Slade HH. 7 Solo Sensation, 4 Slade HH. De är sida vid sida, det är grepp för 4 Slade HH. 100 meter kvar och Olof Thorsson har avgjort kvällens sista lopp. Bakom, nummer 4 Slade HH. Då har vi resultat lopp 10. Här segrade nummer 4 Slade HH, Olof Thorsson. 2 nummer 7 Solo Sensation, Mikael Stjernström. 3 nummer 2 Imperial Valle med Jens Larsen. Segertid 15:06. Kvällens sista lopp, Ladegårdsinredes amatörserie,
omgång två till Stefan Andreassons tränade Slade H, ikväll körd av Olof Thorsson. Olof Thorsson, en riktig HB-profil, är på väg fram till vinnarpodiet för att ta emot hederspriser från Ladugårdsinrede. Grattis! Tack så mycket! Ja, var det så här du hade tänkt i loppet? Var det ditt taktiska upplägg redan från början att ta ledning och släppa och komma till slut? Ja, värmde ihop med sjuan, han såg jävligt fin ut. Så att, då tyckte jag att det här var ju, kändes ju bra. Det är ju en häst som du har sett såklart mycket de senaste åren. Men det är väl första gången du körde han, kan jag tänka mig? Nej, jag har kört han två gånger innan. Så. Har det gått då? 3-4 med han. Och nu kom segern. Ja, han har nog aldrig varit så här fräsch i en värmning som han var idag i alla fall, så det var bra. När kände du att det här vinner jag? I värmningen. Redan där? Ja. Ja, han avgjorde ju lätt över upploppet. Det här var ju... Ja, man får ett sånt här lopp givetvis, alltså, men det är ju... Han är ju inte jättemodig om det händer lite på vägen. Men med sådana här löp så tror jag att då duger han en, lite grann. Du vet att vi har ett nytt upplägg vad det gäller Ladugårdsinredes amatörserie i år, va? Jajamensan, så nu får du sätta upp mig på axlarna nu då. Det är fina priser. Det blir ett jättefint första pris sen och vi kommer ju köra över en lång period nu. Ja, det är därför du får sätta upp en paxväll också. Och du får jobba på och vinna många lopp då. Ja, det kan jag bara göra om jag kör. Hur flyter du på annars på Olof Thorsson för dagen? Ja, så det tycker jag. Det är hästar i hästar. De blir halta och trötta och det händer mycket med dem. Men det finns några som kan vara lite trevligt för mig här fram i vår och sommar. Ja, det är ju ett fint 2018 med fina siffror. Tror du att det blir svårt att matcha de siffrorna i år då? Nej, om jag inte matchar dem så blir jag väldigt besviken. Är det så? Så är det. Du vann ju 7 på 50 eller något. Jo, men det är inte, mitt mål är inte 7 på 50. Det är 20 på 75. Det låter bra. Stort lycka till i år och fortsatt och grattis till segern. Tack så mycket. Och en bra avslutning här på Åby när Olof Thorsson vinner med Slade HH. Spelsiffror, lopp